allihopa, hallå! Idag vill jag berätta. Jag vill berätta för dig hur du kan tjäna pengar för dina sopor. Ja. Pengar för sopor. För att få pengar för sopor, då kan du ladda ner och installera en app som heter Panta på. Ja, vi kan panta våra sopor. Panta på, panta. Du installerar appen i mobilen och sedan ska du skanna streckkoden. Streckkoden på dina sopor. Titta hur jag gör det. Starta appen. Börja panta. Skanna streckkoden på din förpackning och lägg den i behållaren. Plastförpackningar. Jag pantar plastförpackningar. Man kan också skanna alla koder hemma. Så lätt som 1, 2, 3. Skanna koden hemma. Gå till din närmaste återvinningsstation. Återvinningsstation. Jag skannar koder. Och få din belöning direkt i mobilen. Ja, så är det. Så jag skannar alla streckkoder på alla förpackningar. Och jag sorterar pappersförpackningar och plastförpackningar. Och andra förpackningar. Jag kommer till min närmaste återvinningsstation och bekräftar en av koderna. Jag skannar en gång till en av förpackningarna. Och sedan är det bara att sortera rätt. Jag slänger alla mina pappersförpackningar och plastförpackningar och andra förpackningar i rätt behållare. Tack så mycket för att du har tittat. Sorterar du dina sopor? Gör du det? Ladda ner och installera appen Panta på. Då kan du få pengar för dina sopor. Hej då! Vi ses i nästa video. Lycka till!